på er folket. Nu tänkte jag testa och äta lite frukostringar med chokladmjölk här. Så här ser det ut. Ja. Ja, det var jättegott det där. Ja, det var jättegott det. Med chokladmjölk. Så det var jättegott. Så nu fick ni se detta testet också. Hoppas ni gillar den också. Kommentera vad ni tyckte också. Hej då!